catchy tune. Yes. Hej och välkomna tillbaka till 24 Business Camp. Nu är vi faktiskt igång, i någon mån i alla fall. Vi har haft en uppstart och just nu så är teamen ute och käkar lunch och vi laddar här för klockan 12. Ny ja. Sidekick, hej Pernilla! Hej Jocke, jättekul att få vara din sidekick. Ja. Det har jag längtat efter många år att få vara din sidekick. Äntligen fick jag chansen. Precis, och folk där ute var säkert jättelyckliga igår när vi flaggade för att TDH skulle försvinna, att det skulle komma en ersättare här på dagtid och att de skulle slippa skånskan. Men så blev det inte. Nej, så blev det en skåning till. Ja. Och jag har träffat jättemånga av de här lagen som är med här nu också, som också kommer från södra Sverige. Så att jag tror att det kan bli fler skåningar i soffan här framöver, tror jag. Ja, skånsk invasion. Ja, absolut. Jätteroligt. Pernilla Rydmark alltså från .se. Det är din första gång här ute, eller? Det är min första gång faktiskt. För jag har inte tidigare egentligen från .se-sida jobbat med affärsutveckling på det här sättet. Utan det är första gången som vi går in som sponsor för det här eventet eller för någonting liknande. Så att det är jättekul. Vi är jätteglada att vi får vara här och vi kan hjälpa till. Och det är så häftigt ställe att vara på. Visst är det. Man ser de riggar för fullt här uppe. Ja, när till och med timern kommit upp. Så ja. Vi vet nu att det är 10 minuter och 20 sekunder kvar till det börjar. I vardagslag på .se så jobbar du med Internetfonden i huvudsak. Ja, precis. Internetfonden är ju då stiftelsens sätt att finansiera projekt. Det gör vi egentligen väldigt traditionellt genom man skriver en ansökan och så bedömer vi den i konkurrens med alla andra och sen tar vi ett beslut och så får man sina pengar så kan man köra igång sitt projekt. Mm. Så vi är inte så innovativa. Och det där med pengar är ju viktigt. Ja. Och därför så har vi två nya gäster med oss här i soffan. Vi säger välkommen till Daniel från Funded by Me. Tack. Och Erik från Vinnova. Tack så mycket. Och vi börjar med de traditionella tunga pengarna. Vad är det nu Vinnova sysslar med? Ni har något nytt kul på gång också? Ja, Vinnova står ju då för Verket för innovationssystem, det vill säga Sveriges innovationsmyndighet. Och vår huvuduppgift är ju just att arbeta för innovationer och tillväxt i Sverige. På det sättet som en offentlig aktör brukar göra det då. Och det har varit ganska så traditionellt tidigare, i min uppfattning i alla fall. Man har jobbat väldigt mycket via Saab och Volvo Akademin och sådär. Ja, nej, precis. Innovation, tillväxt, det stödjer man ju då från den offentliga sidan genom att man ökar forskningen. Och då ökar man forskningen hos de som är, anser sig vara forskningsutövare i någon mening. Och en privatperson är kanske inte riktigt då i den, ja, med i det gänget så där normalt sett, men det pågår ju en trend kan man väl säga liksom worldwide men även i Sverige att man ser innovation som någonting mycket bredare. Det kan också vara privatpersoner, det kan vara småföretag som står för innovationerna och det är därför vi är här. Vi säger nu mer att vi tror på, vad ska vi säga, människor före idéer och de människorna som är här är ju verkligen innovatörer. Känns häftigt att Vinnova har kommit fram till den slutsatsen nu efter ett antal år. Ja, absolut. Nej, men det är roligt och vi är väldigt nyfikna på det här sättet att arbeta och innovation underifrån. Samtidigt är det en utmaning för oss att förstå och veta vad är vår roll i det här. För det här sker ju ändå på något sätt och vi vill ju inte komma in och förstöra och störa. Utan vi måste liksom vara lite noggranna i vad det är vi lägger oss i. Du ska snart få berätta lite grann mer om ert nya projekt här, men först då, Daniel från Funded by Me. Ni finansierar på lite grann ett annat sätt. Berätta om tjänsten. Ja, exakt. Alltså, vi lanserade det här i mars i år på en hunch egentligen som vi hade om att Sverige och Norden också behövde en egen lokal crowdfunding-plattform. Och det som Erik säger, liksom, typ att det finns egentligen ett vakuum där väldigt tidiga idéer och unga idéer och unga människor, när de kläcker någonting, behöver snabbt komma ut på en marknad och testa, få det här initialstödet som inte alltid är stort. Det kan vara mindre pengar, men det handlar om mycket engagemang och spridning och att få ambassadörer som pratar om projektet. Så vi ser som sekunden innan man egentligen börjar söka Vinnova-pengar eller större pengar, sekunden innan man etablerar sig. Och egentligen där man behöver någon som tror på en. Så vi har gått in och vi coachar alla projekt, vi stöttar alla projekt och hjälper dem så gott vi kan om vi ser att de också är aktiva. Och det har gått bra än så länge. Vi har 143 projekt live sedan i våras som har dragit ihop lite över 500 000 kronor tillsammans. Från, och det här är det intressantaste, från mer än 1500 människor. Och det intressanta är att det är 1500 människor som är engagerade. De har inte bara likat utan de har faktiskt gett pengar. Den högsta är 5 000 kronor. Vi har 17% återkommande stöttare. Det innebär att har man gillat ett projekt så stöttar man flera.
Och det är också människor som man har kontakt med framöver. Alla, om någon skulle likea din hemsida idag så är det ju... Ja, det är slöseri. Du har ingen aning vem det är eller varför de har likat det. Men nu är det sådana som du kan återkoppla om ett år igen och säga, vet du vad, nu har jag gått in i steg 2 i mitt projekt och behöver det igen. Så det är det vi har gjort. Mm. Ni är väldigt aktiva här ute nu också på 24 Business Camp. Berätta lite grann, vad ni gör med teamen här ute? Jo, vi ska se till att varenda team som vill ska presentera sitt projekt hos oss live. Inte live, men alltså att vi går live med dem på tisdag. Så på tisdag när de är färdiga och ska egentligen presentera sitt projekt för världen så ska vi hjälpa dem också att nå ut ännu mer och se till att de får crowdfunding och crowdsourcing. Viktigt att poängtera också att vi har en liten ruta där man fyller i annat som man behöver hjälp med utöver pengar. Och det kan vara serverplatser, transporter, studiotid etc. etc. Någon som gör en logotyp, någon som gör vad som helst. Så man kan be om hjälp. Och vi har sett att det finns ett enormt engagemang där ute. Tyvärr så går det inte att mäta. Vi kan inte mäta det på överhuvudtaget. Men vi har sett jättestora indikationer där ute att folk engagerar sig. Så det vi gör är att vi kommer att träffa varenda grupp. Vi kommer att prata med dem. Vi kommer att störa dem lite grann. Fråga vad de gör. Hjälpa dem att lägga upp ett projekt. Vi kommer att videofilma dem. Och sen så kommer alla ligga under en subsida som vi har hos oss. Mm. Det ser vi mycket fram emot och det är häftigt. Nu har vi egentligen tre olika finansieringsformer här. Crowdfunding och den traditionella finansieringsformen. Och sen har vi internetfonden. Hur matchar ni in i detta? Alltså vi är väldigt lika det sätt som Vinnova arbetar på. Det vill säga traditionellt sätt med bedömningsgrupper och den som då av flera bedömare visas ha någon sorts högre kvalitet beroende på kriterierna då så väljer man vinnare mer eller mindre och så följer man upp dem och så hoppas man ju att man har valt rätt vinnare. Men bristen är ju precis som du påpekade Daniel att marknaden kommer inte riktigt in på det sättet. Och det traditionella systemet baseras också mycket, mycket mer på ett forskningssamhällets behov där man tror på att forskare är bäst på att titta på andra forskare. Sen har det ju då anpassats till att användas för andra grupper också. Företag, framförallt större företag, konsortier, större centerverksamheter där företag är med. Och även i Vinnovas nyare företagsprogram där man stöttar företag och innovation. Men vi är ju väldigt specificerade, alltså speciella i vårt, att vi har väldigt korta små projekt som syftar till internetutveckling enbart. Mm. Och där går våra gränser. Liksom. Att då man söker pengar hos oss för någonting som är utanför internet så kommer man inte att få någon pengar. Just det. Men sen fick vi på scenen nu höra från Åke på Six om att det är någonting på gång, ett nytt projekt som Vinnova bland annat ligger bakom. Ja, vill du berätta om det? Vi är ju allmänt intresserade av det här större begreppet open innovation eller öppen innovation då. Och då har vi funderat på vad kan då vi göra inom öppen innovation och ett sätt är ju då att vi ser att mycket innovation pågår i inte bara i tävlingsform utan det finns andra nätverk och jams och så vidare och det är ju trevligt att det sker tävlingar men de sker ändå så att det behöver inte vi göra utan det finns massor med tävlingar och aktiviteter utan då har vi tänkt att det som sker här ute idag borde tas om hand och ges en ytterligare en liten knuff i rätt riktning att man ska hitta en kund, man ska komma ut så att någon använder det man har producerat. Kanske även att det bildas ett företag och att man kan, som vi såg tidigare här idag, att det är några som har baserat på det de gjorde här för 2 år sedan kan nu börja jobba heltid i sitt eget startup. Och då har vi då lanserat det här, det som Åker då lanserades. Swedish Open Innovation Network, en aktivitet som är till för just sådana här webbentreprenörer. Och rent konkret, vilka former kommer det att ta? Det kommer då att se till, de kommer ju se till att det anpassas till de behov som finns. Men man kommer erbjuda olika slags coaching, olika slags camps där man får möta de folk som kan då reklam, PR, affärsmodeller och så vidare, IP-frågor om det behövs.
Ja, spännande. Vad vi såg här var ju att han pratade lite grann om Y Combinator och den här sortens inkubatorer lite grann som en plattform också. Men ser du att ni kan jacka in i det här systemet absolut, också? Absolut. Alltså det, om vi säger så här, vi är ju ett system som egentligen granskar folk väldigt tidigt. Så med det vi ser framför oss är att vi kan ju bli en sån redaktör som egentligen säger, vet du vad, vi har gjort grundgranskningen. Här är några som kan potentiellt bli skitintressanta. Och då ska man kunna samarbeta med er och säga, vet du vad, låt oss se antingen att Vinnova då går in och direkt stöttar eller att vi på något sätt liksom kan stötta och mer eller öka spridningsfrekvensen eller vad som helst. Men det beror på vad de behöver. Vissa behöver ju en renodlad cash-injektion medan andra behöver 10 tekniker medan någon annan behöver enormt mycket teknik. Sådana saker som jag tror absolut att det finns samarbetsmöjligheter. Jag tror det finns mycket att vinna på just det här sättet att arbeta, att man hittar sina kunder tidigt, man får en självselektering, man får hjälp av sin kund att utveckla affärsidén. Ja. Och det är som du säger, det handlar inte bara om att få in kapital utan det handlar om att liksom få in ett förtroendekapital. Ja, liksom, ja. Att man hittar followers där ute som verkligen ger synpunkter och säljer idéerna. Ja, vi har ju sett att något som är väldigt, väldigt viktigt är ju det här som här, att någon tror på en idé och säger, vet du vad, det här är bra, köp på det. Det där saknas ju. Folk där ute är ju väldigt unga och kanske inte alltid har självförtroende. Och då vill man ju gärna ha sig, okej, här är en aktör som har trott på dig. Och det är där vi kommer in. Sen finns det andra aktörer som också kan säga på ett tidigt stadium, det här är bra. Om du bara går den här vägen så kan det bli skitkul. Perfekt slutord. Tack så mycket Daniel Lovotti från Funded by Me och Erik Borell från Vinnova. Nu ska vi faktiskt gå över till scenen. Ska vi köra? Ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu kör vi! Woo! Woo! Kör hårt! Nej, det är lugnt. Skit i det. Skål! Som tur var det bara rent vatten, så det är inga problem. Jaha, vi fortsätter prata medan de mickar upp. Precis, så härligt kotiskt och charmigt alltid blev här. Det är liksom så. Ja. Men vi fick en gång och nu är det igång. Ja. Och det syns också, nu sitter de ner här. Godis ser jag också. Det var du som hade fixat gånggången här. Ja, precis. Jag tyckte att det skulle gå lite stansmässigt till här. Ja. Vi är ändå nästan i Japan. Just tack det. Ted. Tack Ted, tack. Jag satt och väntade på att du skulle börja prata. Så att jag... Ja, nej, det är inte lätt det här med tajmingen. Men titta här nu är klockan alltså 12.01 och vi har Gustav Josefsson och Joakim Gren på plats hos oss. Välkomna hit. Tack så mycket. Ni kör ett projekt som heter Riksdagsrösten. Och ni skulle göra någonting här nu direkt, va? Vad är det vi ska hitta på för något? Ja, vi kan väl beskriva vad det är vi gör först. Ja, om ni vill. Ja. Det vi vill göra, Riksdagsrösten, din röst i riksdagen. Egentligen är det tre olika steg. Den första är att man ska kunna se på ett enkelt sätt hur enskilda ledamöter har röstat i riksdagen. Och den andra delen är att varje besökare ska kunna rösta på exakt samma voteringar. Jaha, så att riksdagsledamoten röstar och sen kan jag också uttrycka min åsikt. Ja, så vi tar det direkt ifrån riksdagen så får vi in det på vår sajt och kan visa vad det är som händer där. Och utifrån det här vill vi då matcha ihop dig med en ledamot. Vem är du mest lik? Vem är du minst lik? Mm. Och det tredje steget, där vill vi vara med och påverka, det är att vi tar framtida voteringar. Vad tycker du den här ledamoten ska rösta? Så att du säger att jag röstar på den här ledamoten i valet. Och jag tycker han ska rösta nej eller ja i den här frågan. Och vi kommer förse den ledamoten med den här informationen innan voteringen äger rum. Så man kan skapa en push ifrån det hållet också. Alltså. Och de ser också så här, men det här är mina väljare. Det här är inte folkopinion i allmänhet. Det här är mina väljare tycker att jag ska rösta så här. En fråga där då. Var får ni den här informationen ifrån? Det är ju väldigt spännande. Riksdagen har sedan ett år tillbaka ett API. Så vi pluggar in i det och suger ut informationen direkt ifrån riksdagen. Sen så får vi moderera och sortera den lite grann så. Men i grunden så kommer allting direkt ifrån svenska staten.
Så öppen data är en bra sak, eller? Det är en jättebra sak. Det är en fantastisk sak. Vi gillar det här med öppenhet. Ja. Så lite därför vi är här. Mm. För vi vet att egentligen ska man ju lansera imorgon klockan 12.00. Men vi tänkte lansera idag klockan 12.00. Och det tänkte, jag ska bara säga, det tänkte vi att vi skulle visa från min dator, men den har just nu dött av vattenskador. Nej. Ja, men det var vatten så den torkar igen, det är lugnt. Men du får berätta om det här upplägget istället. Nej, men vi dels är ju en av utmaningarna av att vara här är ju, klarar vi av att bygga det här på 24 timmar? Men en annan utmaning som egentligen är den stora utmaningen är det här någonting som människor vill ha? Så för oss är det ju intressant att veta, vill människor ha det här och kunna bevisa det på 24 timmar att det här är någonting som folk letar efter, som folk söker. Mm. Så vi försöker på något sätt involvera människor från första stund i processen. Kan man gå in på riksdagsrosten.se, man kan se varje förändring, varje ny grej vi bygger under de här 24 timmarna. Och man kan vara med och tycka till. Och man kan, om man tycker att vi gör en bra grej, vara med och donera pengar också via sms eller via kortbetalning. Via Funded by Me som vi har Funded by Me som vi har haft här. Så att redan från när vi lanserar här om någon minut här så kommer man kunna se sidan. Man kommer kunna tycka till vilka funktioner som är viktigast att vi ska testa. Och man kan kunna stötta oss genom att donera pengar. Mm. Men vi gör så, vi trycker på knappen ändå och trycker ut sajten nu. Ska vi? Ni fixar det? Okej. Jättebra. Okej. Men alltså, den stora fördelen då med att driva det så här öppet, för så brukar man inte göra, att man kör det här helt öppet inför öppen ridå. Man pratar ställt mode, att man bygger liksom i skymundan först och sen levererar man kanske en minimal viable product i alla fall. Men ni kör öppet från början. Ja, alltså, det är klart, man skulle kunna skapa en minimal viable product, men frågan är, vad är minimal viable? Vad innebär det? Vi vet knappt själva vilka funktioner som våra användare kommer prioritera och känna är viktigast. Så att, och det här är en öppen demokratisk process, och därför ser jag det inte som en prestigeförlust i att lansera en söndrig, halvbyggd sida. För mig är det bara ett sätt som vi kan förankra att det här är någonting som det finns en efterfrågan för. Ja. Det kan ju också vara så att du gör på det här viset för du är här för första gången och inte vet hur det ska gå till. Men du har ju varit här innan, Joakim. Jag har varit här tidigare. Ja, och då gjorde ni inte på det viset. Då gjorde vi inte på det viset, utan då satt man och programmerade i 24 timmar och stressade de sista minuterna och lanserade precis innan pitchen på en minut. Mm. Men hur känns det här då att sitta inför öppen ridå med brallorna ner och avslöja alla sina brister? Alla felkoder som dyker upp. Och just det här som Gustav sa, det är en demokratisk process. Och just det här fallet känns det egentligen självklart. Ta hjälp av folket som i sin tur ska tycka till. Vi vet ju inte hur vi vill ha det, utan vi ska bevisa då på 24 timmar att intresset finns. Och därför måste vi ha en öppen process. Ja. Hur ska folk kunna återkoppla då? Alltså, förutom att man kan sms-rösta och tycka att ni har bra grejer och skicka pengar till er. Så kan man, vi har på, när vi drar igång sidan så kommer det ligga upp en kundo som är tidigare 24 Business Camp-projekt där man kan tycka till och komma med åsikter. Och sen finns vi på Twitter, riksdagsrosten på Twitter. Och då pratar ni direkt med oss och vi kan kommunicera tillbaka. Så. Jättespännande att se hur de försöker fixa det här i realtid. Alltså, det här är så mycket 24 Business Camp. Så alltså, här gör vi allting inför öppen idag. Men vi kan ta en annan sak också som du och jag pratade om här innan, Gustav, om själva lanseringen. Hur ni skulle trycka på det här sen. Alltså ska man se till att finns så mycket folk som möjligt på en gång, eller ska man testa tjänsten genom att låta den växa organiskt? Hur resonerar du där? Ja, det var den första spontana grejen som jag tänkte, men nu skapar vi en Facebook-sida och så pumpar vi ut och så ska alla få veta det. Sådär. Men samtidigt så att om vi gör en sån viral push där vi lägger massa arbetstimmar på att få ett viralt tryck, då kommer det vara väldigt svårt för oss att på 24 timmar bevisa att vi har en tillväxtmotor i produkten, att den av sig själv kan växa. Så därför undviker vi att göra massutskick, vi undviker att göra större grejer, kom och likea oss på Facebook, vi har ingen like-knapp på sidan, utan vi vill se vilken trafik vi kan driva organiskt
utan att göra social media pushar. Nu är det en social media push i och med att vi sitter här och sabbar lite hela tesen. Men ändå, vi vill kunna på 24 timmar visa dels att vi kan skapa återkommande besökare, att vi kan skapa besökare som spenderar en längre tid på sajten, och vi vill kunna se att vi kan skapa konversation i Twitter och i bloggar som inte handlar om vi är på 24 Hour Business Camp, men aktivt lyckas ta oss hela vägen så att vi på de här 24 timmarna kan delta i den politiska debatten om vad som pågår just nu i riksdagen, inte bara i vår lilla startup-värld. En fråga där, alltså, en kvalificerad gissning då. Vem är egentligen era användare? Om ni nu inte tänker liksom, utnyttja den social medias kraft och nå den gruppen, vem är det som ni tänker ska använda tjänsten? Alltså, egentligen har vi ju två olika delar. Vi tänker oss de framtida funktionerna. Det kommer ju givetvis den här feedbacken via kund att återspegla. Men vi tänker oss två olika, en öppen profil och en stängd profil. Och vår tes i nuläget är att folk vill vara öppna med det. Och det utgår ifrån. Och sen får vi se vart vi tar det. Det är också en sån hypotes vi testar. Vi tror att det här, att det finns människor som vill dela med sig sina politiska åsikter. Det är ganska okonventionellt. Jag vet knappt vad mina föräldrar röstar på. Så i det gamla Sverige så gör man ju inte det. Men jag tror att det sker en förändring. Och en av de grejerna vi också vill testa på 24 timmar är, vi kommer, när man loggar in kan man välja, vill man ha öppen eller stängd profil. Och så kan vi testa hur många människor egentligen vill dela med sig. Men vi tror att det är ju klart. Vi går ju efter en engagerad, intresserad subgrupp. De människorna som bryr sig, som är engagerade politiskt, som bryr sig om antingen vissa frågor eller vissa partier eller vissa ledamöter. Mm. Så att det är ju inte att vi går till varje Svensson. Det är, i förlängningen vill vi ju att så många som möjligt ska göra det. Men man behöver inte många tusen människor för att kunna. Jag tror inte det heller. Jag tänker mer så här. Alltså det stackars politikerna som ni hänger ut här nu, det känns så här. Men finns det inte integritetsfrågor? Alltså. För politikerna? Ja, för jag politikerna. Vet inte. Nej, men vi använder bara öppen data. Ja. Det här är ju, alltså, de, det är ju inget hemligt hur hög frånvaroprocent varje enskild politiker har. Det är bara det att någon måste gå in och räkna siffrorna. Aftonbladet väljer att lyfta upp Bodströms frånvaro någon gång, en gång i en story kanske. Men att kunna gå in och se kontinuerligt och följa en riksdagsledamot. Men det är ett ganska traditionellt argument emot öppen data. Det är ju att ja, men det har någonstans byggt på att det har funnits en tröghet i systemet som har gjort att man har inte enkelt kunnat se den där. Uppgifterna har varit offentliga men inte tillgängliga. Ja. Och nu börjar vi tillgängliggöra dem och nu inser man på många håll att fan vad det skaver i skon. Usch vad jobbet är. Ja, men det är ju jättetråkigt. Eller hur? För dem, så att säga. Ja. Nej, men alltså, det gäller att sköta sitt jobb alltså. Men det intressanta är att det är ju samma människor som pratar om att ja, men har man rejält mjöl i påsen så är det inget problem att vi övervakar. Nej, precis. Nej, det är jättespännande. Jag har en fråga till, men vi ska göra det här nu. För nu har vi faktiskt riksdagsrösten. Riksdagsrösten.se ligger ute här nu. Det är en helt vit sida. Vad ska du göra nu då, Joakim? Yes, och det jag ska göra, vi har konfigurerat upp det så att när jag tycker command save så kommer det automatiskt att skickas iväg till servern och gå live. Våran 0.0.1. Vi har ingen sån här versionshantering. Det här är ju sjukt spännande. Save, då går det live. Säg till när du har tryckt kommando save då. Så nu går jag in här. Ska vi se om nätet funkar också? Jag klistrar in koden. Jag tar command S där. Okej. Okay. Ska jag ladda om nu? Och du kan nog refresha nu. Jag laddar om. Ja, det här är lika spännande varje gång. Det har inte Dropbox inte med. Där kommer den. We live! Yay! Hello world! Och då ser vi alltså, vi har möjligheten att bidra ekonomiskt. Vi har en tyck till knapp och så har vi den klassiska frasen. Hello world! Hej världen, nu finns vi och vi vill gärna prata med er där ute i världen. Det ska bli sjukt spännande att följa detta. Jag är bara jättenyfiken, du är också så lite affärsutvecklare och du vill gärna så. Hur ska ni tjäna pengar på detta då? Det är ju alltså million dollar question så fort man börjar engagera sig i någonting som är politiskt eller samhällsdrivande. Jag tror ju att om vi kan få traction och visa att det här är en röst i den publika debatten. Så dels så kan man kanske få ett form av statligt stöd. Dels så kommer vi kunna sälja våra analytics, våra statistik till tidningar. Och sen så hoppas vi givetvis att folk stöder oss. För att i en första fas så är vi bara beroende av människors goda vilja. Och ni är väl kanske egentligen inte ute för att bli miljonärer på just den här tjänsten? Nej, herregud. Vi vill göra lite skillnad. Och men utöver de här med enkla medel utöver de här 24 timmarna, hur mycket tid tänker ni fortsätta lägga ner på det här? För ni jobbar ju.
Ja. Men lite där också det här att vi vill ha den här språngbrädan utan social media-push. Att vi liksom ska få det att växa, tillväxtmotorn. Om vi kan visa på 24 timmar att vi kan skapa värde för människor och att vi kan delta i den politiska konversationen med vår data, då tror jag inte att det kommer vara problem att varken få ihop ideellt engagemang med fler som vill hjälpa oss att bygga den här sajten. För givetvis redan idag, om någon där ute kan koda, är duktig på hur riksdagen fungerar, kan hjälpa oss att kurera och sortera det materialet vi får in, så twittra oss på riksdagsrösten, för vi behöver givetvis extra händer under de här närmaste 24 timmarna. Och även i framtiden så tror jag inte att det här ska vara ett alltså, open source-projekt. Folk engagerar sig och jag litar fullt ut på folket. Mm, det gör jag med. Folket är just språkrådet har för övrigt bestämt att det heter kuratera på svenska. Kuratera? Kuratera, ja. Det är beats me, men så heter det i alla fall. Jättebra. Men det, jag tror inte vi har tid att uppehålla de här hörna längre. Nej, vi ska bygga de ska Sveriges bästa riksdagskoll här nu. Och förändra världen. Sprintmöte. Ja. Så vi ska, vi ska släppa iväg er nu. Vi ska bara säga tack så jättemycket för att ni kom hit. Ja. Nästa sändning, förhoppningsvis lite mindre kaotisk än den här, den kör vi klockan 14. Yep. Och då ska vi försöka få hit både lite från politiken och lite från nörderiet här. Ja, precis. Många nördar är det här. Precis. Och vi kommer göra lite inslag om hur man jobbar, hur metodiken ser ut här och så vidare. Sen sänder vi klockan 18 och vi sänder klockan 22.30. Så tillbaka här då igen. Hjälp till att sprida det gärna så att vi får många tittare. Och så vill vi slå ett slag för hashtaggen 24HBC. Ja, följ den så kommer ni att veta det mesta, vad som händer här ute. Yes. Nu ska vi äta lite lunch och så ses vi här klockan 14 igen. Hej så länge! Yes.